Hej, här sitter jag. Klockan är 10:50 och klockan 8 i morse gick jag upp och målade mina naglar. Sen duschade jag. Sen tvättade jag mitt hår, lockade det och försökte göra mig fin. Och vad händer? Jag vet inte om ni kan se, men då som sagt, det spöregnar. Vilket betyder att jag fick ett samtal att fotosession är inställd. Och flyttar till nästa vecka. Förutom att vara jävligt sur för att jag fick upp så himla tidigt, så vet jag inte riktigt vad jag ska göra med resten av min dag. Men det blir väl att kanske gå och lägga sig igen eller någonting. Jag vet inte. Vi får se. Just nu ska jag bara sura lite.